köttbullar var det. Ja, köttbullar. Köttbullar. Jag är en köttbulle nummer 1. Jag är ingen köttbulle, jag är en människa. Jag är nummer 3. Okej, köttbullar. Samma form som Bellas stortå. Chokladbollar. Fan eller? Är det du eller? Aj. Var är köttbullarna? Här är köttbullarna. Du får inte stoppa köttbullar i näsan hemma. Du får inte stoppa köttbullar i näsan sisådär.